<laughs> vet du vad detta är? Vet du vad detta är? Eh, det vet inte jag än heller. För detta, detta kan vara en komponent till vår traktor. Det kan vara en reservdel till vår traktor. Det skulle kunna vara en del för vårt hemautomationssystem som en låda till en ESP32. Det skulle också kunna vara en, den där reservdelen till julgransfoten som har gått sönder. Som vi behöver skaffa en ny som inte går att få tag på till en julgransfot. Men den finns här. Detta är filament. Filament som du använder i en 3D-skrivare. Vi har skaffat en 3D-skrivare här i Sundhult. Det är rätt fantastiskt egentligen. Vi vet inte vad detta är. Det kan bli så många olika saker detta. Det är alltså plast som man genom en 3D-skrivare kan bygga upp prototyper och reservdelar och allt möjligt. Som sagt var, det är bara tanken som sätter stopp. Vi har ju lite idéer hur vi kan använda det på vår småskaliga gård. Precis som jag berättade om så vi har en gammal traktor från 1984. Det är inte helt lätt att få tag i reservdelar till den. Men nu kan vi skriva ut egna delar till den och andra traktorer. Vi har också en tanke om att försöka komma på lite utrustning som gör det lättare för oss att använda mobila temporära stängsel, ha små follor och försöka tänka ut lite produkter som passar för det som vi kan skriva ut själva här hemma. Så därför valde vi att skaffa en 3D-skrivare så vi kan få lite kreativt utlopp. Eller framförallt jag då kanske kan få lite kreativt utlopp. Och då är detta alltså en del. Från den här plasten så smälter man ner det och så gör i små lager och så kan man skriva ut det mesta faktiskt. Men vilken skrivare skulle vi välja då? Efter massa efterforskning, tänkande och funderingar så hamnade vi på en Bambulab A1 kombo En orsak det var priset och vi ville prova och se att det fungerar på det sättet som vi vill att det ska fungera. Egentligen så hade man kanske velat gå på de lite större modellerna som Bambulab har. Men tänk om det inte fungerar på det sättet som vi har tänkt oss. Då vill vi inte ha lagt de pengarna. Fördelen med den större, de större modellerna det är att de har sådana som är inkapslade och klarar av att skriva andra plaster och ta hand om vissa ånger som kan bli när du skriver ut med 3D-skrivare. Så den här A1 som vi har skaffat oss, där finns en begränsning där man säger att man inte ska skriva ut vissa plaster för att det kan bli ångor och avgaser, höll jag på att säga, ifrån den. Och det beror lite på hur varmt man skriver ut, hur, hur varm den här huvudet som skriver ut kan bli. Denna kan skriva ut det, men man avråder ifrån, utan då ska man ha en av de större modellerna som har filter och grejer i sig. Men PLA-plast och så som vi tänkte skriva ut här så är det inga problem. A1 finns faktiskt i en version som heter A1 Mini. Men då blev ytan eller volymen som man kan skriva ut lite för liten tyckte vi. A1 som vi har köpt nu klarar 25 cm gånger 25 cm gånger 25 cm på ett ungefär. Så att man kan skriva ut en sån volym. Och det passar oss ganska bra för att prova och se vad vi kan göra med en 3D-skrivare. Så får vi se vad det kan bli av det. Idéerna de finns i huvudena här hos oss så får vi se vad vi kan göra med det. Det är skönt att få någonting som går snabbt att sätta ihop och börja skriva ut och få saker, fysiska saker i sina händer. Eh, vi vill inte lägga för mycket tid på att förstå och jobba med utskriftstekniken. Det finns många skrivare som är lite billigare. Och men kanske kräver mer av att du förstår hur den tekniken bakom en utskrift fungerar. Just nu så ville jag bara kunna skapa på en gång. Och då valde vi Lab för det, Man brukar prata om att jämföra det med Apple. Och så Att It just works så fort du får den. Men det var, krävde ju lite ihopskruvning och så. Och speciellt när man hade den här kombodelen till. Och kombodelen, det är ett AMS-system där du kan använda flera olika filament på en gång. Du, laddar med, du kan ladda med fyra olika filament och den kan skriva ut fyra olika färger i samma modell utan att du behöver göra någonting. Och den laddar och byter automatiskt och så. Men lite ihopskruvning var det, men sen så kunde man skriva ut det som alla som pysslar med 3D-skrivare skriver ut den här lilla benchy båten som är någon slags kalibrering, test för 3D-skrivaren. Den kom ut på en gång, tog ungefär en kvart och 20 minuter, en kvart tror jag, att skriva ut den här båten som är då i plast, i vit PLA-plast i detta fallet. Så det jag kunde komma igång och skriva ut på en gång och jag har jobbat vidare. Även här så kan man få reservdelar eller förbättra sin skrivare med delar till som man kan göra till många andra skrivare. Bland annat så följde med en massa extra skruvar Så när du hade skruvat ihop så bara var de här skruvarna till för. Då visade det sig att det var skruvar för om du vill göra de här förbättringarna på din skrivare. Bland annat så följde det med ett rakblad här, på med skruvar. Som var en, en, en skrapa för att kunna rengöra bädden. Värmebädden där som plasten bör skrivas ut på. Och den här är också ett exempel på att det går att skriva ut i två. Den här är utskriven på en enda bricka på en gång. Alla de här, det är en del här bak, den här delen. Alla de här tre delarna skrevs ut på en gång på en bricka. Och dessutom då la den på det här svarta på det vita utan att man behövde göra någonting. Så alla delarna låg färdiga sedan. Ett litet ställ där man kan ha den här. Dessutom ett litet fack här som man kan sätta en magnettejp på för att fästa den mot en metall. För vissa av skrivarna har då den här större metall, metallram som man kan sätta så att den sitter fast där. Så det var en grej som jag skrev ut. Jag har beställt mer filament i olika färger. Och då skrev jag helt enkelt ut en sån här rulle. För att skicka filamentet som recycle, höll jag på refill. Så det kommer bara det som ligger, alltså själva tråden. Och så får man ha en egen sån här. Så den här jag har jag skrivit ut på vår skrivare också. Så man kan ta särden och så skriver man ut två delar. Och så kan jag sätta i filament på här. Sätter ihop den. Och så helt plötsligt så har jag en spole som jag kan ha filament på. Så det är en grej. Här har jag skrivit ut någonting som heter, jag tror det heter Multibord, den här. Eh, Skriva ut i svart PLA. Som man kan sätta under skrivbord. Det sitter under. Och så de här eh, hexagonerna eller vad det är för någonting. Så finns det så att du kan sätta i kabelkanaler, du kan sätta i hängare för hörlurar för eh, grenuttag och en massa annat. Så sätter du under skrivbord så kan du bygga kanaler. Eller för den delen så finns det de som sätter upp på, på väggen och, och hänger upp saker på väggen. Det finns många olika system för att uh, göra ordning i lådor och du kan skriva ut lådor och allt möjligt. En annan grej. Jag ska plocka upp här. Jag får inte, jag får inte med mig alla, men jag har skrivit ut en hel drös av såna här hållare. För er som följer den här kanalen så vet ni ju att vi håller på en del med och Detta är en hållare för temperatursensorn som vi använder som mäter lufttryck, luftfuktighet och temperatur. Och så vill man ha det på väggen och så i en ganska snygg, så inte skrikande massa klabb och grejer höll jag på att säga. Den här är ganska diskret. Men du kan sätta temperatursensorn i den här. Man skruvar upp den med två skruvar upp på väggen. Och sedan så kan man fästa temperatursensorn i på en gång. Och nu har jag en hel hög som jag ska skruva upp sensorer på olika ställen runt i huset. Just nu så ligger de bara på eh, fastspända bakom olika saker eller, eller står på en hylla eller så. Nu ska jag göra det mer noggrant och sätta upp dem bättre. Det här är ju några exempel på vad man kan göra med en sån här skrivare. Och som sagt var så har jag en tanke på att vi ska kunna använda den för den småskaliga gården, skriva ut reservdelar och skriva ut utrustning för att få det lite smidigare med att hantera sådana här flyttbara follor Och grejer till stängsel och, och ja, överhuvudtaget både till bandsågverket när man snickrar, kunna göra lite olika mallar och verktyg. och... Det, det går att göra hur mycket som helst. Så det här är nog någonting som kommer återkomma på kanalen sedan. Om du vill titta på det förstås. Du får skriva vad du skulle vilja se mer om 3D-skrivaren. Det är här begränsningen sitter. Det som är lite intressant är också med de här filamenten. Det finns ett svenskt företag som heter Adnoth. som gör filament med Cellulosa, alltså träfiber på något sätt, det vill jag undersöka mer också. Många använder ju som majsstärkelse och så när de gör den här PLA-plasten. Det finns andra plaster då som är ABS-plaster, men då ska man helst ha den här slutna skrivaren. Det finns också någonting som heter TPU som blir en mjuk plast, men den har jag inte undersökt så mycket än, men det ska jag göra också. För det, det kan finnas tillämpningsområden för den plasten också. Så det är bara att undersöka vidare och prova. Och, mm. Vad skulle du vilja skriva ut med en 3D-skrivare? Har du någon plastdetalj som har gått sönder? Som du skulle kunna göra ny och få nytt liv i någonting som annars bara skulle kastas? Ja, det finns nog en del sådana saker som jag kommer på här. Pastamaskinen, där behöver vi en, en, en ny ratt på den. Det ska vi nog ta och fixa. Och till traktorn, vi har ju lagt på nya belysningar, blinkfyrar och grejer och det är sladdar och det är plastdetaljer som är sönder. Och där finns mycket att göra på traktorn också. Så det vill jag göra. Och så vill jag ju göra det här med att fixa till stängsel, kanske med någon speciell isolator eller kunna sätta ihop två temporära stolpar på ett speciellt sätt. Ett nytt handtag och det finns hur mycket som helst. Än så länge så har jag bara skrivit ut i svart och vitt. För det var det filamentet som jag beställde då när jag köpte skrivaren. Men nu så finns det rött. Och lite gult och så också. Då kanske man kan göra någon skylt där också. ja, Det kan man göra. Ni såg ju. Man kunde ju skriva ganska snyggt på, eh, på den. Men så, det, man kanske kan göra en liten skylt där också. Så. Det finns ju mycket som helst att göra. Jag har inte tid att stå här och, och, och fundera på det. Jag ska ladda röd filament här. Och så syns vi i en senare video. Hej!